hänger den där, hänger den där. Så. Nu är man igång. Okej, så nu har vi lagt in där, nu har vi kaffe. Hängt plaggen där. Nu är vi redo, nu kör vi igång den här jävla festen alltså. Framför just nu då så ser ni ju faktiskt då en Gary som ska släppa sin helt egna första klädkollektion. Så fantastiskt, vi har velat göra det här så länge och det, som sagt, det är första gången och det är klart det är lite extra pirrigt så. Tanken idag helt enkelt är att jag bara ska visa er vad det är jag har skapat och sådär, berätta lite om plaggen och sådär och säga det som jag kan tänka på att ni vill veta om det. Har ni fler frågor om plaggen så här, på något sätt så är det bara att kommentera så ska jag svara på det. Och jag tänker också bara här nu om det är så att det faktiskt är någon där ute av er som har missat att jag ska skapa en klädkollektion så vill jag bara säga det till er också så att ni får hela bilden liksom. Jag gör det här tillsammans med Madlady, i samarbete med Madlady då, och det känns väldigt genuint, väldigt bra, väldigt nice, för jag älskar dem som liksom sköt eller som har Madlady och så. Och jag har ju samarbetat mycket med Madlady tidigare också, så det är väldigt personligt, genuint och klockrent bara helt enkelt. Det är en bra start liksom. Kanske i framtiden kommer det mer kollektioner. Om det här är någonting ni digger får vi se. Ni kanske inte tycker ens att det är nice. Och självklart så har jag ju också en rabattkod till det här nu. Bara det sista innan jag börjar visa kläderna. Och det är då Kami Extra. Och ni vet ju också om det är garanterat att det är det här med Black Week och Black Friday så här nu. Så att Madlady har ju många erbjudanden och sådär där inne nu. Och ni kan använda den här koden både på min klädkollektion om ni vill ha någonting av det. Eller på någonting annat för Melody som det redan är erbjudande på i förvägen. Okej, nu kör vi igång den här festen då. Första plagget, det är ett par byxor. Det här är ett par jeans som är väldigt, de är väldigt klina. Och det är, alla plaggen i den här kollektionen är väldigt klina. Och jag tycker det är kul för det är lätt att styla, alltså kul att styla med annat. Och passa till mycket och så, jag tycker det är nice. Kontrastsömmar är ju någonting som jag diggar väldigt väldigt mycket. Det har jag fått inspiration ifrån andra kläder när jag har sett eller haft eller fått hem någonting så här som har kontrastsömmar. Så jag tyckte att det är väldigt coolt. Så jag tänkte att det var givet att jag skulle göra det här till en egen grej då i min härliga klädkollektion. Materialet på dessa är, jag vill bara tillägga också att när mamsen såg dessa, jag tror att hon äger typ ett par byxor. Men hon föll för de här. Hon kommer vilja ha de här och då har man lyckats skulle jag säga. För mamma är ingen byxmänniska liksom. Helt svarta jeans med kontrastsömmar, vita kontrastsömmar. Så att det blir en nice kontrast liksom. Givetvis så har vi en guldig knapp här fram. Materialet på dessa är väldigt, det är ju jeans men de är inte så jeansiga skulle jag inte säga. De är väldigt mjuka och också väldigt stretch skulle jag säga. Ska vi bara ta båda byxorna nu på en veva bara så, eller jag tänker vi gör det. Det här är då ett par randiga cargo-byxor. Cargo, jag vet inte om ni uttalar så. Men de är sköna i alla fall. Jag är så taggad nu för att lugna ner mig. Två stycken fickor här, det här ser ni kanske att ja, att det här är ju på bena då. Ni hör kanske också här när jag rör runt på byxorna att materialet är väldigt vad man ska säga, lite stelt och det tycker jag är bra och det är det jag har velat ha liksom. För att då blir det att de inte bara påsar ut sig och säckar liksom. Att de har sin form och de håller den för att de har det här materialet. De har inga fickor på rumpan, om det är någon av er som vill veta det. Här fram har de här två stycken sådana här vanliga klassiska fickor. Och det vill jag också säga angående hela min klädkollektion, inte bara de här. Utan allting är väldigt stort i storleken, eller väldigt, det är lite stort i storleken, som typ de här två byxorna till exempel då. De här, jag brukar ha liksom S i byxor, men de här måste jag ha i XS för att de är lite stora i storleken. Jag vill att så många som möjligt ska kunna använda grejerna. Samma sak är det ju gällande tröjorna nu som jag ska visa er också, men med dem är det också mycket för att jag helt enkelt gillar oversized, speciellt på överdelar då. All right! Är ni redo nu eller? Första hoodien. Här har vi någonting och det vill jag stolt presentera och säga det att det här, det är en helt vanlig svart hoodie. Inte så mycket mer än så. Utan det som gör att den här är cool är ju det här med de här kedjorna. Och det här är, de sitter liksom inte bara fast här utan den är hela vägen igenom duvan. Och jag vill rekommendera er att om det är så att ni köper denna så skulle jag bara säga det. Ta helst ut kedjan när ni tvättar den. Både för att inte de ska förstöra andra kläder men också för att den själv inte ska gå sönder. Och jag är väldigt stolt över detta för att det här är någonting som jag har kommit på helt själv. Alltså jag har inte sett det här någonstans. Och ja, det tycker jag är roligt att jag har liksom bara det eget skapande, förstår ni vad jag menar? Den har en ficka här nere på magen om man vill veta det, men det är också faktiskt det enda som är detalj på denna. Väldigt clean och det här är ju, jag älskar ju denna när jag åkte upp till Madlady och fotades här nu för ett par dagar sedan inför detta. Och då stylade jag denna med ett par så här, vad heter det, fiskenäts leggings eller vad heter det?
Ja, jag förstår vad jag menar. De och så ett par feta skor och så bara ett par, för den är ju, det är en hoodie liksom, så det kanske blir lite kort, så då hade jag bara ett par svarta cykelbyxor till. Så coolt. Lite kallt nu kanske, men det kan också vara väldigt coolt att ha boots som går typ lite, alltså väldigt högt upp på benet, helst typ över knäna, och så ha fortfarande då samma tights till, alltså shit. Fire. Sen så har jag faktiskt också lyckats få in lite färg i den här kollektionen. Härligt kan mig. Om ni liksom vet vem jag är och sådär, om ni har följt mig så, då vet ni säkert om det liksom, att jag är väldigt så, jag älskar hajar. Och det har jag alltid gjort, jag tycker de är coola, de är självständiga, jag tar ingen skit. Ja, men de liksom, de klarar sig själva, och det är lite så jag försöker leva mitt egna liv också här som människa. Så det är ju klart att jag var tvungen att skapa en clean långsliv med en haj på. Slängde på lite orange här på för att få den som trädde fram. Det har varit blivit väldigt platt om den bara var en haj liksom. Så det här, det gjorde väldigt mycket tycker jag. Den har även lite så här detaljer på ärmarna här nere. På båda armarna då. Såklart. Cool, helt clean. Ingenting på ryggen så här, utan det är bara här fram som gäller. Den här passar faktiskt också väldigt bra tillsammans med de brandiga byxorna. När jag fotades igen då där hos Mad Lady. Då stylade jag det så liksom. Jag hade dem tillsammans och det var riktigt nice. Den här är storlek S till exempel. Det kan jag bara visa för er. Och den är väldigt stor. Det tycker jag. Och det är jag jätteglad för att jag har fokuserat på det med den här kollektionen. Att jag vill att de ska vara stora liksom. Över till sista plagget här nu då. Här har vi också en svart hoodie. Med igen, det är lite, de här matchar väldigt bra kanske till jeansen. För att det är en svart hoodie med vita kontrastsömmar. Så det är samma princip här. Att alla sömmar är vita helt enkelt. Jag tror att det här väldigt lätt blir en tröja. Det kommer nog också bli för mig. Att det är en tröja som man går i väldigt mycket. Tror jag, för att den passar till allt. Lätt att slänga över. Men den är ändå fet. Jag är väldigt nöjd med de här. För att de, som jag sa, det är kul att styla. Det är lätt att liksom slänga på smycken. Så att det blir det här lilla extra. Eller om man inte vill det så kan man ha dem bara sådana med också. Och sådär. Så att det var helt enkelt det som jag har skapat nu. Det är så coolt att kunna visa någonting som... För kläder älskar jag, så det är coolt att jag har skapat mina egna kläder och ni får visa dem för er. Jag är van att göra hauls, men inte med mina egna grejer, så det är väldigt sjukt för mig. Glöm inte nu att använda, om det nu ändå är så att ni ska gå in och hoppa på mig liksom. Så glöm nu inte att använda koden, KAMEXTRA. Jag tänker också sen kanske att ni gärna vill veta exakt när det här kommer upp på sidan. För att om ni ser den här videon exakt när den kommer upp. Så nu är liksom inte plaggen ute på hemsidan. Utan de kommer att komma upp ikväll 00:01. Ha det i åtanke nu också bara att det kan ju hända så att det blir lite för mycket för sidan. Så det kan hända att det blir lite tekniska problem och sådär så. För att det är ju inte bara jag som släpper en kollektion idag. Utan det är även Lisa och Antonia. Så det kommer att bli tryck in på Mad Lady. Alla vill bara köpa. Jättekult. Alltså det, och är det så att ni köper någonting av det här så får ni jättegärna... Speciellt sen när ni får hem grejerna och liksom ta bild, lägg upp på Instagram och tagga mig. Jag vill jättegärna se. Men ni får också jättegärna ikväll redan, eller så här, om ni går in och köper någonting, så får ni jättegärna printscreena eller så här, när ni, om ni har beställt något, och skicka det till mig. För att jag blir blöd nästan. För att det jag kan inte beskriva. Det är klart jag vill se hur det kommer gå liksom, hur folk bemöter det. Jag har inte testat det här innan. Det är i alla fall jättekul. Så det var helt enkelt allting för den här videon. Vi ses i nästa video.